9. Lösekationen svarar båda exakt och med ett närmare värde. Betyder att vi får använda min räknare då i den här delen. Men ni svarar bara exakt och det får ni svara närmare värde då. Okej, A. Så har vi 5x upphöjt till 2 lika med 10. Vi där båda led med 5, därför vi vill bli av med den. Och det är multiplikation, så har x upphöjt till 2 lika med 2. Tar vi roten ur till båda led, så har vi x är lika med roten ur 2. Det får ni bestämma vad ni gör med den närmare värde. B. 2x upphöjt till 5 är lika med 10. Vi där har vi båda led med 2, så har vi x upphöjt till 5 är lika med 5. Tar vi, antingen gör ni så här, 5 tar roten ur. Så de tar varandra, så har vi x är lika med 5 tar roten ur 5. Eller gör ni så här, som alla andra gör, x upphöjt till 5 är lika med 5, så tar man upphöjt till en femtedel. Upphöjt till en femtedel. Så de här blir 1 också. Så x är lika med 5 upphöjt till en femtedel. Jag tror många lärare föredrar på det här sättet. C. 10 upphöjt till x är lika med 5. Det är en exponential. Det betyder att vi kan bara läsa den genom att ta log till båda led. Lika med log av 5. Den går ner. Så har vi x log av 10 är lika med log av 5. Den här är 1, så har vi x är lika med log av 5. D. Har vi log av x är lika med 2. Motsatsen till logaritmen är exponential. Så ser ni här, vi har exponential i C. När man löser logaritmen så ni måste använda exponential. Så jag gör 10 upphöjt till log av x är lika med 10 upphöjt till 2. De tar varandra så x är lika med 100. En som jag missat här, det ska vara därför det är andra grads ekvation, så det ska vara plus minus. Så x sub 1 är lika med 2. X sub 2, förlåt, roten ur 2 är lika med negativ roten ur 2. Jag tror det är okej nu.